Hej, Andreas på bygghemma.se. Välkomna till vår fönsterskola som handlar om olika glastyper. Det finns olika typer av glasrutor, eller snarare olika antal glasrutor i olika fönster. Ett fönster som har ett enkelglas har ett högt UV-värde, vilket inte isolerar lika bra. Men det kan med fördel användas exempelvis i sommarstugan där man inte har samma behov av ett isolerande fönster. Två- och treglas innebär att flera glasrutor monteras ihop i fabrik och ser ut så här. En treglaskassett exempelvis tre glasrutor som limmas ihop med lite luft emellan. Och det här gör att isoleringsförmågan blir väldigt god. Två glaskassett och tre glaskassett har väldigt lågt UV-värde. En annan fördel med två- och treglaskassetter är att det bara blir en insida och en utsida att putsa. 1+1 glas innebär att två enkelglas sitter tillsammans och kan öppnas. Ett traditionsfönster exempelvis där man så kan dela glasrutan så man får insidan separat och utsidan separat. 2+1 glas ser egentligen likadant ut i ett traditionsfönster. Skillnaden i det här traditionsfönstret är att isoleringsförmågan blir betydligt bättre för att tvåglaskassetten är ju betydligt mer isolerande än bara ett 1+1 glas. Mer om olika fönsters isoleringsförmåga hittar du i Fönsterskolans avsnitt som handlar om UV-värde.